Jag vill veta direkt vad du har för 3 grejer. Jag har 3 stycken personer. Mr. Mark Naden. Ja. En skeptisk Mark Naden. En frispråkig Nalle. Ja. Och en stabil riksbankschef i Erik Thedéen. Vad har du? Jag har börsor med Mittelman och Mellqvist. Vi ska prata ännu mer rapporter. Vi ska prata om paniken som kom av sig och vi ska prata om kritiken mot börsor med Mellqvist och Mittelman. Och så ska vi damma av 27-åringarna, eller hur? Det tycker jag verkligen. De söker jobb. De söker jobb och det är många och det verkar tufft. Nordea ska skapa ännu färre jobb på finansmarknaden, pratade man om i sin kapitalmarknadsdag den här veckan. Och det tycker jag verkar vara en oroväckande trend. Det är det, men jag tror att vår grupp av 27-åringar är drivna och kommer säkert att lyckas på ett alldeles förträffligt sätt. Ska vi börja med Nalle? Trumps initiativ vad gäller tullar är kanske inte en så dålig idé. Tullar är, om jag ska säga det enkelt, tullar är en skatt bland andra skatter. Det är en skatt på utrikeshandel, lätt förenklat. Och det är lätt att argumentera. Vi har haft jättelåga tullar jämfört med historiska nivåer. Vilket liksom i grunden betyder att antagligen är skadan av lite tullar ganska liten. Jämfört med det vad man kan vinna på att använda de pengarna och göra sig av med riktigt korkade skatter som har stora negativa effekter på nationalekonomi. Så om du liksom teoretiskt sett skulle göra det här precis rätt, införa låga tullar och tvinga Kina, Indien att verkligen följa WTOs regler och liksom verkligen föra en öppen utrikeshandel utan restriktioner. Jag borde kanske nämna Japan där i samma sammanhang. Och sen lägga någon slags småtrevliga tullar 10-20% in i det. Så att skadan är oerhört liten av det här. Och om det här sen kan hjälpa en att göra sig av med liksom riktigt dumma skatter, så kan det ha en till och med betydande positiv och vilka är de tillväxteffekt. riktigt dumma skatterna? Det varierar från land till annat. Ja, då kommer kritiken här. John Skogman, vår vän och finanspoddare, säger så här. En sak som var lite pinsam var intervjun med finnen när ni satt och nickade som 2 små barn. Särskilt Mittelman. Han är väldigt duktig på att formulera kritik. Han är snabb på det. Ja, det är han. Han är bra på kritik. Jag har en annan kompis som är väldigt kritisk, säger vad han tycker, inte vill bli namngiven, men en tungviktare som alla känner igen. Hörde av sig och efterlyste mer mothugg från vår sida. Det här blev Svensk Damtidning, sa han. Apropå samma resonemang, det här med tullarna. Bad ni honom kommentera nackdelarna, upplösningen av regelverket, den starka som gör som man vill och får andra att lyda. Är det värt att slå sönder det globala handelssystemet för att tvinga Kina på knäna? Fast det är ju inte det Nalle Wahlroos säger, men jag kan instämma i kritiken, tycker jag, att vi borde ha ställt frågan om nedmonteringen av delar av rättsstaten. För en sak är tullarna, det kan man ju diskutera. Jag som då tror på lite lägre skatter tycker ju att det känns fel med högre tullar som ju är en skatt. Och det minskar ju aktiviteten. Men viktigare än så är väl liksom rättsstaten och den nedmontering av delar av den som han ändå gör, Donald Trump. Och det borde vi ställt frågor om, tycker jag. Det borde vi göra. Sen till mitt försvar, jag tycker att jag tycker det är rimliga argument. Jag tycker de argumenten också framförs tämligen ofta. Det känns mer ovanligt med en röst som känns svensktalande och sansad som faktiskt försvarar Donald Trump. Det är mer originellt. Det var ju inte en ansvarskrävande intervju. Han fick absolut prata ganska fritt och oemotsagt. Vi pratade ju också väldigt mycket om bolagsstyrning, väldigt mycket om andra delar av ekonomin än om Donald Trump som är en liten del av snacket. Men jag tycker kritiken är befogad och jag reflekterar över detta. Samtidigt ska man komma ihåg att Börssurs intervjuer är inte Uppdrag granskning, utan vi låter folk tala till punkt. Och det tror jag är en USP. Uppdrag gull. Ja. Det är skönt att någon gör det. Dags för en krasch, sa några, och börsen var ner mycket på, nu ska vi se, tisdagen var det värst. Tisdagen var det. Tisdagen var det värst, då kom Palantir med en visserligen stark rapport, men handlades ner kraftigt. Mycket snack om värderingarna till den här liksom rymdraketsaktien.
mycket blankare, inte minst vem? Michael Berätta. Burry. Ja. Profilerad finanskrisförutsägare som nu tror att det här kommer att gå åt pipan. Alex Karp försvarade sig. Och framstår som lite... och förutspått 8 av de senaste 2 nedgångarna. Så är det ju. Men eftersom man fick rätt om en och sen haft fel flera gånger så lyssnar man ändå. Jag tycker väl möjligen att responsen från vd Karp är lite, han framstår som lite knasig eller liksom småtossig när han angriper blankarna på det här sättet. Jag har ju sett det förut så många gånger i Sverige att de som blir väldigt arga på blankarna inger inte det kyliga förtroendet man vill se i ett sånt läge. Man vill se sakliga motargument och så vill man höra att det är inte mitt jobb att värdera aktien, det är marknaden. Håller med. Det är någonting märkligt med dessa vd som kritiserar blankare. Det skulle man akta sig för om man mot förmodan skulle bli vd en vacker dag. Kommer Henrik Mittelman att bli vd då? Karriärtrappan är ju en punkt i det här programmet, eller hur? Jag kommer absolut inte bli vd för något större bolag än mig själv. Och du då? Nej, jag kommer aldrig bli chef över någonting. Jag var chef över 3 medarbetare här på EFN en kort tid i början av min anställning. Detta åtgärdades snabbt eftersom jag är en riktig virrpanna som mest fokuserar på mina egna produktioner och glömmer bort saker och har många goda egenskaper men kanske inte teambuilding som den största. Men vi ska prata lite om att vara agil, värdedriven, nyanserad. Eller hur? Jag tror du refererar till mitt lite skojiga CV. Det är nämligen så att jag har ju noterat att det finns en del människor som söker jobb och då ska man ju skriva om hur agil och resilient man är. Så tänkte jag, tänk om någon skulle författa ett riktigt ärligt CV. Då skulle mitt låta så här. Här kommer en glad, driven och självständig person. Visserligen ogillar jag teamwork, men jag är intresserad av människor. Gillar för övrigt att podda med Gabbe. Utvecklingssamtal accepteras inte och jag har allt svårare för auktoriteter. Men jag tar hand om min egen professionella utveckling. Jag är ambitiös och engagerad men finner det olidligt att göra tråkiga saker. Jag levererar alltid före deadline och oftast med kvalitet. Ett kontor vill jag inte gå till med någon regelbundenhet, men jag kan gärna hälsa på. Möten undanbedes. Ja, det låter ju väldigt mycket som Henrik Mittelman jag har lärt känna och älska genom åren. Hur skulle ditt CV låta? Men innan vi går på mitt CV, är det ett fotografi på ett glas konjak som liksom tronar i bakgrunden på din bild här? Nej, det är Malin Lauterbach, vår fotograf på EFN och min respektive, som när vi gjorde en bok om Framgångsresan hette den, som kom ut för 5 år sedan. Då var vi i Georgien och besökte det är ju vinets vagga. Och då är det faktiskt ett glas med sån här lite orange vin, kvevri, som man ju gör väldigt enkelt. Man slänger ned vindruvorna i en kruka som man sätter under marken. Och sen så bara ligger det där och jäser och gosar till sig och sen så tar man ett glas. Fantastiskt. Kommer din arbetsansökan, kommer den ha vinfläckar på pappret? Ja, det tror jag blir bra. Berätta nu om din nästa. Ditt CV. Jag fick faktiskt äran att kommentera fenomenet corporate bullshit eller företagsfloskler i radions P1 tidigare i veckan. Och de inledde med en jobbannons. Nationellt storbolag på en framåtlutad synergidriven resa söker agil, proaktiv programledare för att maximera impact, streamlina produktionscykeln, skapa shareholder value och öka ROI för konsumenten. Alltså, det är du. Jag känner det. Gabriel Mellqvist, agile, resilient, ökar ROI. Och det jag gjorde, som jag ofta gör, jag skulle sätta kleptoman som egenskap på mitt CV eller min CV, jag vet inte hur det ska böjas. Eftersom jag stal Nalle Wahlroos uttalande, jag frågade honom hur han såg på att uppfattas som lite elak och spetsigt formulerad. Och då sa han att det är viktigt att vara precis och tydlig när man kommunicerar. Att vara otydlig slösar med andra människors tid. Och det gör ju också den här typen av corporate bullshit som är svårt att läsa och ta till sig.
Det tar bara tid utan att någon förstår vad meningen är. Samma sak känner jag om möten. Så stöldbenägen, mötesfientlig person som har svårt att lyssna. Mycket tankspridd, men välklädd och disponibel för att plocka ur diskmaskinen och koka kaffe och göra andra medarbetare glada. Och den mest ambitiösa och arbetsamma journalisten i svensk historia. Det vet jag inte, men jag är absolut arbetsnarkoman och jag har svårt att sätta gränser. Så är det. Gränslöst levande uppskattas. Jag har roligt på korta stunder emellan. Jag har 4 marsvin och vackra välfostrade barn. Så är det. De känner jag, framförallt barnen. Marsvinen har jag sett. Anders Borgs gamla marsvin. Så är det. Lätt begagnade. Claim to fame, starkare än någonsin. Kraschen då? Nu kom vi av oss från kraschen. Kraschen, exakt som vi hade i tisdag, så det var många då som kände sig kallade att kommentera detta extrema fall i Nvidia på en dryg procent eller vad det var. Ja, Palantir nådde ju den lägsta börskursen på nästan en vecka. Exakt, det var fruktansvärt. Det var risk off. Men det är noterbart att humöret verkar naggas på så många håll. Kospi i Korea är en sån där avancerad indikator man kan kolla på för Korea, en global ekonomi. Silver och Bitcoin dippade under 100 000. Svagt mottagande av Palantir och Michael Burry nämnde jag tidigare. Att Karp verkade så sur över det där. Man frågar sig också hur OpenAI ska kunna finansiera sina 1000 miljarder dollars åtaganden för investeringar i varenda teknikjätte på hela den globala börsmarknaden. Men jag intervjuade en mäklare, Kevin O'Dowd, som är kompis med, som sa att den tekniska uppsättningen på börsen också såg oroväckande ut. Han påpekade att så få bolag har lett den här uppgången och det skapar en känslighet. Men när vi spelar in det här så verkar han inte ha fått rätt, för då verkar börsen ha repat sig. Det verkar ju fortfarande som att man köper dippen väldigt, väldigt snabbt. Ja. Men är det inte lite så? Smarta människor oroar sig, raggare säger köp dippen. Och vi lever i en värld av börsraggare. Ja. Där fick vi rubriken på dagens podd. Kevin O'Dowd brukar vara väldigt, väldigt optimistisk och lång dock. Jag vill citera en analysfirma som jag brukar citera, DataTrek. Noterar att efter att ha studerat värderingar och gamla bubblor återkommer till att det är oftast en extern chock som sänker börser, inte höga värderingar i sig. Så även om det ser dyrt ut så behövs det smälla till någonstans. Ja, och det är ju lite det, alltså raggarköparna har ju rätt i den bemärkelsen också att makrofundamenta är ju där. Alltså vi har en expansiv finanspolitik, vi har lättare penningpolitik, vi får en rejäl försvarssatsning runt om i världen. Sen kan man ju naturligtvis ta på sig den oroande hatten och säga att men någon måste ju finansiera detta. Men det kanske vi ska tänka på i ett annat tillfälle. Jag vill nämna lite rapportspaningar. Apropå det, jag fortsätter vara orolig. Jag nämnde väl Chipotle i en tidigare podd. I en tidigare podd? I 10 poddar? Varenda en. Men McDonalds kom med samma besked i sin rapport, kan man väl säga. Att de sämre bemedlade kunderna helt enkelt fortsätter att dra åt svångremmen. Jag tycker det är fascinerande att de väljer att inte gå på McDonalds. Man kan ju tro att folk ska trappa ner till McDonalds och att de ska vara vinnare i dåliga tider. Men den här K-formade ekonomin som jag inte ska tjata om mer gör ju att McDonalds-klientelen, Chipotle-klientelen helt enkelt måste dra ner, medan Henrik Mittelman, alltså Thule-familjen och uppåt, shoppa på som alltid. Gabriel Mellqvist går ut från Rish och in på McDonalds. Det väntar vi fortfarande på. Securitas, Henrik Mittelmans favoritbolag, har något marginalmålet som ingen trodde på, 8%. Nej, alltså de är så duktiga. Jag pratar väldigt mycket egen sak, det har jag varit tydlig med. Jag har ägt Securitas under lång tid, kommer fortsätta göra det. Det här är en marginalresa som de tror på. Jag blev väldigt lugnad också för en månad sedan när de skickade ut pressmeddelande att de ska ha en kapitalmarknadsdag den 16 juni. Jag tänker med den framförhållningen, då har man självförtroende. Vi brukar hylla Martin Blomgren och Elin Wiker här i podden. Jag vill slå ett slag för Patrik Höjset, vår senaste rekrytering som följde med Anders Hägerstrand från Dagens Industri och skriver om allting som är hårt och dyrt. Svensk verkstad, svenska gruvor och så vidare. Intressant reflektion i Finansmagasinet efter att Epiroc gått på lite av en rapportnit, får vi säga. Det här är ett av mina absoluta favoritbolag med en av mina absoluta favorit-vd:ar, Helena Hedblom.
ordförande i bolaget är Ronny Leten, också en av de trevligaste människor man någonsin kan tänka sig ha träffat. Men intressant att huvudägaren Investor aldrig köpt aktier sedan det knoppades av ifrån Atlas Copco häromåret. Det förvånade mig också när jag fick reda på det. Tråkigt. Och vi nämnde ju den förra veckan eftersom Sandvik-aktien numera har gått bättre än Epiroc-aktien med nuvarande vd. Hoppas att det vänder. Förlåt. Nej, jag tänkte bara när vi ändå är inne på Finansmagasinet, det kommer ju ett nytt sådant idag i brevlådorna eller i morgon, lite beroende på var man bor, eller så loggar man in och läser e-tidningen. Det är idag fokus på kvantteknologi. Där Norden är i framkant, håller på att etablera sig som en maktspelare inom denna sektor. Och det är intressanta intervjuer med kloka fysiker som berättar lite för oss om vad detta är. En sektor som jag kan väldigt lite om och därför är jag tacksam och glad att vi kan läsa om det i Finansmagasinet. Väldigt roligt, även det som man i Finansmagasinet kallar för omslaget. Ettan säger man väl i de flesta andra tidningar. Men här säger vi omslag. Och där... Det låter som att du är lite störd av någonting här. Nej, absolut inte. Det är bara att det är ju ett omslag. Det är ett omslag, ja. Det är bara att man är så präglad av att det kallas ettan på andra ställen. Men detta är ett omslag. Och jättefin bild. Och sån otrolig bitterhet. Jag är fullständigt tisan i vad det kallas omslag i detta. Men nu vänder vi blad. På omslaget så är det en väldigt fin bild av Malin Lauterbach där hon har varit uppe och klättrat på en stor kvantdator på Chalmers, tror jag det är, i Göteborg. Och hon berättade om hur hon skulle vara uppe och ljussätta det hela, liksom var lite rädd att hon skulle ramla ner på den, för det där snackar vi miljard, alltså det där är en investering som är dyr. Det skulle få lägga ner hela EFN, tror jag. Har de you break it, you buy it policy på? Det blir dyrt för det där försäkringsbolaget att finansiera det. Kan någon av de här kvantfysikerna eller den här smarta datorn förklara varför BoneSupports aktier fortsätter ner hela tiden? Nej, det är ju Lunds stolthet. Jag vet inte. Nej, inte jag heller. Frågetecken kring subventioner för sjukhus som använder läkemedlen. En kinesisk utmanare som vi har nämnt tidigare som ska emulera ostron för att bli ännu bättre, men det ligger långt fram. Vi går vidare till ett annat börsmysterium. Giganten Novo Nordisk har rapporterat och justerat ner sina mål ännu en gång. Man gör inget annat än att justera ner målen. Pikant är ju att Novo och Pfizer är inne i en budstrid om någonting som heter Metsera som också jobbar med medicin för att man inte ska bli fet. Prislappen har trissats upp från 4 miljarder till 10 miljarder dollar. 2 observationer här. Det ena är att Eli Lilly verkar strunta i den här budstriden helt. Kanske ett styrketecken för Eli Lilly. Det andra, och det var Kelly Connolin som spanade det här, inte jag, det är att Novo Nordisk är inne i en ganska hetsig budstrid med miljardbelopp utan att egentligen ha en styrelse på plats, för den ska bytas ut. Fascinerande. De är på jakt efter någonting. Det är intressant med Novo Nordisk. Jag tänker som generalist och absolut inte expert inom hälso- och sjukvård att det är ganska klassiskt på något sätt. Man får in en ny vd, strul med styrelsen, men det kommer ju snart att vara på plats. Den nya vdn presenterar en rapport, justerar ned lite prognoser, vill väl kratta lite i manegen för att överprestera någon gång i framtiden kanske. För att han hade ju inte kunnat vara optimistisk under onsdagen när de presenterade sin rapport. Eftersom man har avskedat väldigt många människor. Så jag tycker det var ganska rimligt att tänka sig att han skulle ha en lite mer negativ ton. Intressant. Det är inte klädsamt att ha en väldigt framåtlutad ton samtidigt som det låter tusentals människor gå hem arbetslösa. Nej. Lite så. Och sen pratade jag samtidigt med ett par experter inom sektorn igår som berättade lite olika saker som är lite spännande. Det ena är att läkemedelsbolag, generellt de stora läkemedelsbolagen, de har ungefär 500 miljarder dollar i torrt
krut att köpa upp lite mindre bolag för. Och de här torra krutet räknar man ut genom att se hur mycket de kan spendera av sin kassa utan att få lägre rating. Så utan att egentligen få högre räntekostnader kan de spendera de här 500 miljarder dollarna. Det kommer nog bli rätt mycket förvärv, mycket för oss att avhandla. Kul. Mycket förvärv, mycket affärer där ute talar för en återhämtning på konjunkturbörs och marknad. Jag kan slänga in DHL som en konjunkturspaning. Stark rapport ifrån den tyska, är det väl, budjätten. Vi brukar prata om FedEx som en konjunkturmätare. Kul att ett europeiskt transportbolag går bra. Sinch kom in ganska hyggligt. Vi hade Laurinda Pang i studion. Kul med amerikansk vd på ett svenskt bolag. Kul tycker jag att det är inte bara mer affärer, det är mer utländska chefer på svenska börsbolag. Jag tror att det är ett positivt tecken. Tidigare har det länge varit så att det har varit väldigt svårt att rekrytera utlänningar, att locka dem till det kalla nord med våra låga vd-löner. Jag vet att det där provocerar. Vd tjänar ju väldigt mycket i den här K-formade ekonomin, men jämfört med andra länder så... Sa du K-formad? Ja. Sa du Thule-familjen? Nej, jag har inte sagt det. Nej, det har du faktiskt inte. Nej, men nu hyllar jag ju höga vd-löner här. Jag är verkligen Mittelmans politiska liberala lov här. Kul att utlänningarna hittar hit. Hoppas de hjälper våra bolag att gå bra. Hoppas de slutar med företagsfloskler. Hoppas att de inte tar med sig företagsflosklerna utan talar tydligt som svenskar när de leder våra svenska bolag. Sinch är ett mysterium för mig. Den rör sig alltid väldigt mycket. Den här rapporten såg hygglig ut men var ner 2-siffrigt i alla fall. Ska vi prata om en stabil individ? Henrik Winterman? Nej. Erik Thedéen, riksbankschef. Ja, jag har bara en invändning. Jag får först berätta vad fan är en stabil individ. Han blev i onsdags intervjuad av EFNs unga stjärnskott Clara Alanko. Ja, och det är det som gör mig besviken. Men fortsätt du. Och min reflektion var bara att det där är en sån stabil individ som sitter still i båten. Han nämnde det, just det uttrycket att han sitter still i båten. Vi sitter still i båten. Vi är mer säkra än i augusti att inflationen faller. Vi känner oss mer säkra. Tillväxten är starkare än väntat. Lite mer optimistisk syn på 2026. Det håller på att stärkas, alltså konjunkturen. Bekräftelse på att det sker, säger han, i hårda data. Och då försöker EFN-rapporten Klara sig att komma in på det här att hans kollega nu ju blir centralbankschef i Nya Zeeland och undrar var Erik Thedéen skulle vilja bli centralbankschef. Men han faller inte ner i den fällan. Det är det som är så tråkigt. Varför kunde han inte dragit till med något? Ja, men det är det jag menar. Han är en sån stabil individ. Du och jag skulle, om nu Gud förbjuder någon skulle utse oss till riksbankschefer, vi hade ballat ur på en gång och börjat prata om, liksom, jag tänkte vad spännande om man kunde vara där och där. Ja. Men han gör inte det. Han är bara en stabil individ. Kan vi inte titta på det klippet? Det är faktiskt ett av veckans bästa på EFN. Ja. Om du fick välja, vilken centralbank skulle du ta över när ditt mandat är över 2028? Frågan är helt hypotetisk, jag har inget svar på den frågan. Men om du fick välja? Nej, men jag svarar inte på den frågan, tror jag. Men, och jag vet att det här är centralbankirens jobb, att inte falla i fällor, att alltid leverera samma budskap. Och där var ju Stefan Ingves internationell mästerklass. Samma torra budskap om och om igen. Ja. Extremt träg. Erik Thedéen är ju lite roligare. Lite nedlåtande i tonen ibland kanske. Men han hade väl kunnat bjuda till. Jag förstår att det var en oväntad fråga, men man kan väl släppa loss lite. Det hade väl inte påverkat någonting. Men jag tror att det är det som skiljer agnarna från vetet. Ja, det är därför vi jobbar i underhållningsbranschen och han har ett riktigt jobb. Han har ett ansvarsfullt jobb. Samtidigt får man ju säga att det finns ju centralbankschefer som har varit ganska roliga. I Sverige har vi haft Heikensten som var mycket mer målande i sin beskrivning om vad som kommer att hända med räntan och började vid en analytikerkonferens säga att det nog kommer en ränteförändring när vintern närmar sig. Och då var det någon, jag tror det var någon reporter på Direkt som ställde frågan, när är det vinter?
Då svarade Ekenström, ja men det är väl när det börjar snöa. Och då blev det givna följdfrågan, men var i landet ska det snöa? Jag tycker, om man sätter sig ner och pratar med Bengt Dennis, så tycker jag att han är ganska rolig. Nu var det ett par år sedan jag träffade honom senast, men då var han väldigt skarp. Han är också en kultiverad människa som skrivit en bok om vackra Ornö och är allmänt härlig. Och från Dalarna, vilket är ett plus i kanten. Även lite cred till Willy Bergström som ju var vice riksbankschef. Kom också norrifrån, åtminstone norr om Stockholm. Men vet du vem som är roligast av dem alla? Stefan Ingves, när han inte är på jobbet. Privat är ju Stefan Ingves en one-liner och skojskämtmaskin. Han sägs vara den givna centrumet på varje större middag, eftersom han drar fräckisar och roliga anekdoter och verkligen har ett underhållande sätt. Det kan man inte tro. Jag antar att det är den något torra framtoningen som ökar effekten. Och det tycker jag honom är väl unnat. Att ha ett jobb där man ska vara professionellt tråkig, så kan man få släppa loss lite grann på fritiden. Ja, vad roligt att höra. Men Willy Bergström var ju bland annat, så kommer jag ihåg att han var tydlig med att han hade en ganska agnostisk inställning till det här med att göra valutaprognoser och menade att valutamodeller påminner väldigt mycket om korvproduktion. Man stoppar in en massa grejer, man vill inte veta vad, och ut kommer någonting. Inflationen mätt som KPIF låg kvar på 3,1% i oktober jämfört med samma månad i fjol. Det här kom från SCBs snabb KPI i veckan. På torsdagen kom den samma dag som vi spelar in. Om vi har berömt centralbankschefer, så kan man väl tycka att det är lite underligt att man är så säker på att inflationen så småningom ska dyka ner, inte bara till målet på 2% utan långt därunder. Men det har vi tjatat om så många gånger. Jag vill bara påpeka att det än så länge inte går så värst bra. Du har helt rätt. 2,9% förväntat av de allra flesta, inklusive Riksbanken om jag inte missminner mig. Alla har fel, men man håller i sina prognoser ändå. Ja. För förr eller senare så blir det rätt. Och så är det kanske. Ja. Man kanske och jag menar, vi är väl inne i den här 3-3-3-3-ekonomin. Ja, den var ny. 3-3-3-3. Hur många treor ska det vara? Ja, det ska vara många treor. Det ska vara 3% budgetunderskott i USA. Ja. Det ska vara 3% inflation. Det ska vara 3% tillväxt. Ja. Man ska producera 3 miljoner fat olja per dag, eller vad det är. Och börser ska vara 33 minuter lång. Och börsen ska upp 33%. Kom du på det här själv? Nej. Jag köper det. Men jag tror faktiskt att 333 är nog Donald Trumps modell. Alltså 3% underskott, försöker komma dit. Bland annat då med intäkter från tullar som han ju hoppas på, det återstår att se. 3% tillväxt vill han ha. Gärna få ned styrräntan till 3%. Och sen har vi ju drill baby drill på oljesidan. Ska vi prata tullar? Okej, men det är ändå en rolig grej att tullarna den här veckan togs upp i amerikansk domstol. Jag skulle säga högsta domstolen, men jag är alltid rädd för att säga fel domstol. Och domarna som ändå är republikaner, speciellt den som heter Roberts som betraktas som konservativa, säger ju att rätten att beskatta amerikaner hör till kongressen. Ett grundläggande argument att presidenten själv inte får införa skatter. Och det är ju det han har gjort. Vi pratar ju om tullar som skatter. Det verkar som att domarna inte tycker att presidenten får göra de här tullarna eller får införa dem riktigt så fritt som han har gjort. Bokstavskombinationen heter IEEPA. Så Polymarket tror att han inte kommer att gå segrande ur det här, och då kanske en massa tullar kommer betala tillbaka och det kommer bli väldigt stökigt. Så jag ska inte fastna i något längre resonemang. Jag har liksom ingen trade på det här. Men det är ett intressant förlopp att följa. Det var väl koncist. Verkligen, och det var ju det som fick börserna att vädra lite morgonluft under onsdagen i USA. Men skulle det vara bra för börsen att han inte får igenom sina tullar?
Men det måste det väl ändå vara. Men nu är vi inne i den här galna optimistbörsen där liksom, först tullar är jättebra, det är bra, vi kan ta bort skatter och sen röktullarna, då är det jättebra också, för då blir det återbetalning. Okay. Ganska dåligt från Skanska som rapporterat och han backar på börsen när vi spelar in det här. Men Simon Blecke påpekade för mig att Skanska faktiskt gått bättre än Sagax på både 1 år och 3 år. Jag var tvungen att kolla och det är faktiskt sant. Till och med Fabege har gått bättre än Sagax på 1 år. Vad har hänt med Sagax? En premievärdering som har kommit ner lite grann. Verkligen, allas älskling. Nordea ska säga upp folk, har jag med ett manus där vi redan pratat om. Får jag säga en annan sak? Likviditet på börsen brukar jag tjata om också. Min senaste likviditet på börsen-spaning är ju att alla bolag håller på med återköp. Det växer sanslöst mycket. Det är väldigt, väldigt populärt. Börsen älskar det. Norion, dina vänner, våra vänner på Norion, ett paradexempel, har skickat upp kursen rejält efter återköpsbesked. Sinch gör stora återköp. Ja, varenda bolag gör det. Jag som tycker att ett bolag som Sinch har problem med likviditeten på börsen och kursen som svänger väldigt mycket, blir lite fundersam på vad som händer när floaten, alltså den utstående mängden aktier som går att handla i alla de här bolagen. Jag vill inte peka ut Norion och Sinch specifikt, men mer allmänt. Om alla bolag börjar köpa tillbaka de aktier som finns att köpa på marknaden, då blir det ju ännu sämre likviditet och ännu sämre kursrörelser en vacker dag långt ifrån nu. Men det är väl just det, företagsledningar och styrelser som fattar, det är styrelsen som fattar sådana beslut. Det är väl helt rationellt att göra återköp om man kan, om värderingen är väldigt, väldigt låg. Nu är den ju inte det på Norion längre. Evolution är väl ett jättebra exempel möjligen på ett bolag som kommer att göra de där återköpen och redan gör det såklart. Men ofta är det väl så som problem uppstår, att individuellt för varje bolag kan det vara helt rätt. Sen är det ju så att man ofta gör återköp när aktien är högt värderad istället för lågt. Det är ju det strukturella grundproblemet. Men även om det är helt rätt för varje individuellt bolag att göra återköp, så kan det ju göra börsen till en sämre plats och likviditeten dåligare, för att felböja ett ord. Du, en intressant intervju som ni gjorde i veckan. Ni har gjort flera intressanta i Börslunch. Men jag tyckte mycket om den här med Kristin Magnusson Bernard. Kul att du säger det. Det gjorde jag med. Hon har många intressanta tankar tycker jag. Hon är väldigt påläst. Känns lite som en renässansmänniska som kan svara på vad som helst. Och inte bara svara med floskler, utan faktiskt tillföra någonting som får dig att tänka, aha. Jag frågade ju henne bland annat om de här nedstängda myndigheterna som jag tycker om att oroa mig för i podden, men som ingen på marknaden bryr sig ett skvatt om. Och hon lät faktiskt lite oroad. Ja, det finns ju bedömningar nu som säger att tittar vi på BNP för 4:e kvartalet kan det vara ett par procentenheters avdrag om nedstängningen fortsätter. Så det har en riktig tillväxtpåverkan och det är inte bara så att det sparas kostnader på den hela. Men framför allt undrar jag ju hur det kommer gå för alla de amerikaner som är beroende av matkuponger som då inte kommer betalas ut, och hur hela den politiska diskussionen kommer gå kring just att de som har minst marginaler i samhället inte får de stöd som faktiskt är beslutade till dem. Och lugnade mig också rörande private credit som jag också ojat mig för en hel del här i podden. Men det som jag tycker är intressant för många funderar på, är det här en stor risk? Hur mycket kan det påverka marknaden i stort? Och just att det är till exempel försäkringsbolag, det är pensionsfonder, det är rika privatpersoner som till stor del har köpt då de här onoterade krediterna. Till skillnad från banker alltså. Till skillnad från banker. Det gör att det är annorlunda än om det hade varit en bank som det var i finanskrisen för 15 år sedan. För det är ju dels så att en bank har mycket mer hävstång i sin balansräkning så man kan få igång en negativ spiral, och banken i sin tur finansieras av insättningar från alla oss som vi kan få för oss att ta ut ganska snabbt tillbaka till din poäng då om nischbankerna. Så jag gissar att det kommer bli lite fler förluster bland de onoterade krediterna, men det kommer sannolikt inte så mycket vara i banksektorn, utan det kommer vara nedskrivningar i olika kapitalförvaltares portföljer. Vill du reflektera över detta? Jag tyckte det var extra intressant det ni avslutade med. Vad var det? Där du frågade henne om hon möjligen kommer att bli ny riksbankschef eller vice riksbankschef. Eller vd för Swedbank drog jag till med. Jag har inte jättemycket fog för den spaningen. Men nej, de har väl redan en väldigt bra vd. De har redan en väldigt bra vd och en väldigt bra ordförande. Snacket på stan,
Det har ju snackats länge om att Göran Persson ska pensionera sig och att Jens ska bli ordförande och så behöver man en ny vd. Och där har jag hört Kristins namn nämna. Jag kan inte säga om det liksom är en seriös spekulation eller ett löst rykte. Men det är en kul tanke tycker jag. Verkligen. Men vad gäller just vice riksbankschef, svar ja. Det tror jag på. Och jag tyckte också det var så intressant för hon sa, alltså hon lyckades ju ducka på din fråga väldigt väl. Men hon sa faktiskt att lite tidigare i intervjun när ni kom in på det här med ränta och penningpolitik så sa hon att ja, det är klart att det är lite svårare för oss som inte har den information som man har när man är på insidan. Det var någonting där i hennes retorik som fick mig att tänka att det förs nog en diskussion här. Ja, Jag skulle säga att Börs-Sör utropar henne till ny vice riksbankschef. inte mig emot. Nej. Jag undrar däremot vad det är för information som de har där på Brunkebergstorg. Jag vet att de har en swimmingpool högst upp. Cecilia Skingsley lovade mig att jag skulle få komma in och titta på swimmingpoolen, men det hände aldrig. Nu är hon borgmästare istället. Så är det. Nej, men jag tror att hon kommer att bli ny vice riksbankschef. Däremot så hade vi fel när vi för ett halvår sedan tipsade om att Biljana Persson skulle bli ny vd för Fabege. För så ser det inte ut att bli. Tråkigt. Fabege som alltså slagit Sagax på börsen det senaste året. Det har också Bonava. Du tycker det är roligt att säga det. Det är så roligt att säga det. PPI och Svea Fastigheter, bland många andra. Apropå fastigheter, vi hyllade Erik Paulsson förra gången. Jag tänkte hyra Erik Paulsson en gång till, för det är han väl värd. Ja, det är han. Jag tror att det var tidningen Fastighetsvärlden som hade en lista. Eriks budord. Jag kan inte källan närmare än så, men eftersom vi har pratat om Ingvar Kamprads visdomsord bland annat i början av vår poddkarriär när vi intervjuade Stefan Sjöstrand på Skistar, så vill jag läsa upp 11 punkter, så får du reagera fritt på dem. Det här är alltså Eriks budord. Nummer 1, älska människor, älska affärer, älska fastigheter. Nummer 2, gör affären enkel. Nummer 3, och det här tycker jag är särskilt tänkvärt, båda ska vinna på en affär, var inte girig. Det är aldrig förbjudet att göra affärer på fest. Tycker jag är trevligt. Brukar du göra affärer på fest? Jättebra. Kontakter är ofta det viktigaste i affärer. Hjälp andra när de har problem. Ha så lite titlar som möjligt. Jag blir mer och mer sorgsen att vi förlorat den här giganten ju mer jag läser på den här listan. Det finns bara ett sätt att tjäna pengar. Spara. Det ska gå att tala med högre chefer om mindre saker. Konkurs är en dödssynd. Och allra sist, håll dig i form, motionera, gå i trappor. Fantastiskt. Vi ska leva som han lärde. En stor person som har gått ur tiden. Ja, verkligen. Jag har ett par spaningar kvar, men nu vill jag låta dig säga något vackert, Henrik. Mina spaningar som vi inte har tagit upp hittills, det är en intressant artikel i Svenska Dagbladet om bilmärke för narcissister. Vi skriver ju förra veckans Finansmagasin skriver ju Håkan Mattsson om Porsche på ett väldigt intressant sätt. Apropå bilmärken för narcissister. Men vad skriver Svenskan? De skriver att elbilsförare är mer narcissistiska. Och och det är enligt en ny studie då som Svenskan refererar till. Däremot så är bensinbilsförare då mindre narcissistiska, och de som är minst lagda åt det narcissistiska hållet är de som kör diesel. Det är jag! Jag tänkte precis på det. Stämmer inte alls. Jag är ju extremt narcissistisk. Det är det inte alls det. Och sen så är det då Audi-föraren är attraktiv och djärv. Fiat-föraren en blyg kvinna. Opel-föraren ärlig och godmodig. Och sen fondförare hånas i undersökningen. Vad sa du? Fondförare? Nej, Ford. Henry T. Ford. Vad säger de om Volkswagen? Volkswagen kommer långt ner på listan. Det är opretentiösa, lyckliga och modesta människor.
Så jag är inte narcissistisk, jag är lycklig och modest. Inte ett rätt. Vilket skulle bevisas? Vilket skulle bevisas? Jag har några ETF-spaningar om du orkar. Ja. Kraft pratar vi om i då och då. Vem ska driva alla dessa datacenter som ska driva AI-boomen som ska göra börsen i evig tid? Alpine Macro skriver att Kina har en strukturell fördel mot resten av världen eftersom man har så mycket billig energi. Det är väl ful kolkraft och annat, men det hade jag inte tänkt på, att el är mycket, mycket dyrare här i Europa och även till och med i USA än vad det är i Kina. Jag har snackat om utilities en del här i podden. Jag har till och med lovat att jag ska läsa in mig på utilities-aktier, alltså kraftbolag på börsen som Fortum eller Lilla Fjordkraft i Norge. Det har jag aldrig orkat göra och jag skäms för det. Så jag drog in lite ETF här som skulle kunna funka för den som vill investera i kraftproduktion. Vanek, Uranium och Nuclear Energy kanske kan passa den som gillar kärnkraft. Och sen den som inte vill ta ställning till kärnkraft eller olika energiformer, det kan ju vara kontroversiellt, då är elnät någonting som alla kan tycka om. Ingen har väl emot att det går lite kraftkablar hit och dit och alla vet att vi måste bygga mera infrastruktur. Helt okontroversiellt, gillas av alla. Det finns något som heter First Trust Clean Edge, Smart Grid och en som heter Spider Kensho Intelligent Structures. Möjligen kan man väl nämna NKT på Köpenhamnsbörsen, stor verksamhet i vackra Blekinge, Karlskrona, som gör kabel, en het aktie i samma område. Studsvik också på Stockholmsbörsen rapporterade i dagarna, fick ett kyligt mottagande men är väldigt het eftersom man jobbar med kärnkraft som är en sektion. Avslutningsvis på samma resonemang då, Alpine Macro skriver också att det lönar sig fint att köpa aktier i de bolag där Donald Trump gått in och tagit statliga ägarandelar. Intel är det kändaste exemplet, följt av US Steel, men även MP Materials som driver, så vitt jag vet, USAs enda gruvverksamhet som riktar sig mot sällsynta jordartsmetaller. Alla tre har gått starkt, tar rygg på Donald Trump när amerikanska staten går in. Får jag nämna ett väldigt litet bolag? Ja. Ett bolag som heter Kan du viska det? För att det är så litet. Checkin.com. Det är Anders Borgs gamla investeringar, mjukvara. Eller? Jag känner inte alls till dem. Jag bara noterade ett pressmeddelande igår att de ska sluta kommunicera finansiella mål. Och jag tyckte det var lite, på sätt och vis lite sympatiskt. Alltså att vi har pratat om det en del i podden, att en del IR-personer, Investor Relations-personer, kanske är lite väl transparenta och man vill tydligare, man ger prognoser och man ger mål och vi tycker ju om det på sina håll. Alltså, Securitas, vi har det här 8% marginalmålet, man ska dit och så vidare. Men sen en del bolag som ska ge massor med prognoser, alltså, det är bättre att de är ute och säljer. Tror du att de låter bli och tacka nej till affärer för att de vill fokusera på prognosmakandet istället? Nej, det hoppas jag verkligen inte. Men jag tyckte ändå det var lite befriande med det här bolaget. Men, den amerikanska modellen är att man ger väldigt mycket och ganska tydliga prognoser. Ja. Och så uppdaterar man det hela tiden. Frågan är om prognoser är bra för att det ger organisationen ett tydligt mål att jobba mot och att det är stimulerande och sporrande. Inte för sådana som du och jag kanske som ägnar oss åt de sköna konsterna och livsnjutande, men för folk som faktiskt säljer saker. Så kan det vara, men då kanske man kan ha, jag tror inte att de här check-in har de har nog inte lagt ned. De skriver också att de kommer fortsätta arbeta med interna finansiella mål och nyckeltal som en del av den löpande styrningen och kontrollen. Tror jag inte alls på. Jag tror det är bra att förnedras ibland och att ha lovat saker offentligt. Annars kan man ju bara säga nej. Jag tyckte lite cred till den här CFO:n, Martin Boimel. Ja, men vi på börsen önskar ju honom ett varmt lycka till. Ja, eller hur? Ja. Ska jag prata om transmissionsmekanismen eller ska vi ta helg? Vi avslutar med transmissionsmekanismen, alltså hur verkningsfull penningpolitiken är. Alltså jag fattar det ju inte, men Nordea har skrivit om det återkommande. Jag tycker det är väldigt fascinerande. Henrik Uvell heter han som skriver om det mest i bankens morgonbrev.
Om jag fattar resonemanget så har ju ett decennium av centralbanks QE pajat marknaden. Det här har vi nämnt förut. Priset på pengar är liksom inte där det borde vara. Och den kontentan som jag förstod häromdagen är att i princip får ju Riksbankens räntesänkning mindre genomslag. Istället för 25 punkter i bolåntagarnas portmonnär så är det bara 15 punkter som kommer dit, för resten äts upp av den dysfunktionella marknaden. Sen verkar inte alla tycka. Jag frågade Robert Bergqvist när han var här i studion om han höll med, och han tyckte att det finns så många olika faktorer som påverkar marknadens prissättning så det är svårt att peka ut en. Kristin Magnusson Bernard sa att men det är en större faktor att folk sparar mer nu, så att räntesänkningarna inte gör att man konsumerar mer eftersom man sparar. Det finns andra viktigare filter på väg från räntesänkning till sprutt i ekonomin. Och vad skönt att folk tänker själva. Ja, men jag blir glad att folk tänker olika. Alla har säkert goda poänger i sina resonemang. Robert Bergqvist, kan vi tänka oss honom som vice riksbankschef också? Det är en stabil individ. Väldigt stabil, ett superproffs i alla lägen. Han känns ju nästan för stor för att kliva in i Riksbanken. Men jag hörde på en fest häromkvällen att alla som är chefsekonomer på en bank vill få jobbet att sitta med i Riksbankens direktion. Alltså jag skulle ju misstänka att Robert har fått den frågan tidigare faktiskt. Men det är bara spekulation. Ja, intressant spekulation. Och Annika Winst har sagt att hon själv är för frispråkig för att kunna passa. Så att alla kanske inte verkligen vill. Hur var det nu? Skulle du vilja? Nej, absolut inte. Jag har ingen fallenhet för det. Jag är alldeles för snackig. Men och du då? Jag tycker det verkar vara ett roligt jobb. Det verkar vara väldigt forskarlikt. Jag antar att man sitter och läser väldigt mycket. Ja. Och sen pratar ungefär som vi gör om olika saker. Nej, de pratar inte som vi gör. Gör de inte? Nej. Nej, jag tror att Börssur är det första som kommer läggas ned när Gabriel Mellqvist blir ny vice riksbankschef. och med den skarpa analysen så tar vi helg. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.